Programmet presenteras av Åbro och GT Expressen. Just EM-upplevelsen, kommer det bli det största du har varit med om? Jag hoppas det. Det kan man ju aldrig veta på förhand. Men det är klart att jag har suttit framför tvn med alla mina polare och sett matcher i många herrans år. Och få uppleva det på plats kommer bli jättestort. Förhoppningsvis en positiv upplevelse med att det kommer gå bra. Då. Så att det finns alla möjligheter för att bli en sommar som man sen kommer glömma. Du gjorde ju bra landskamper här nu och även i vintras. Du har varit aktuell för truppen jättelänge. Anade du redan innan det blev officiellt att du skulle komma med? Ja, både ja och nej. Alltså, i och med att våren har gått lite halvknackigt så var jag väl ändå lite orolig hur Erik skulle tänka där då. Men sen när jag inte hörde någonting egentligen. Ja, jag hörde inte någonting innan truppen skulle tas ut så tänkte jag väl att hade det varit så att han ville ta med någon annan så hade han väl hört av sig och förklarat det. Mm. Så därför så kändes det väl ganska okej den dagen då. Men sen är det alltid det där lilla nervösa när man inte riktigt vet. Då. Men det är klart att när man inte hör någonting och varit med så mycket så tog jag för givet att jag ändå skulle vara med. Då. Nu blir det matchen mot Ukraina, England och Frankrike. Hur tänker du om de här motståndarna? Ukraina har vi ju mött relativt nyligen, även England då. Nu är inte jag med mot England, men Ukraina har bra minnen från när vi mötte dem då. Bra passningsskickligt lag. Bra fotbollsspelare på alla positioner egentligen. Men det är klart att Ukraina är ju det laget som vi måste slå i gruppen om vi ska kunna gå vidare då. Som det ser ut på förhand i alla fall. Men även England tycker jag, nu såg jag matchen som var i vintras där och det var lite för stor överlägsenhet tycker jag då för England i den matchen mot vad det borde vara. Så kan vi höja oss några snäpp där och göra det lite bättre så kommer vi absolut kunna skaka dem också. Frankrike är ju verkligen fågel eller fisk känns det som, får de till det så har de ju ett koppel av världsspelare som absolut skulle kunna vara favorit till att vinna allting. Problemet för Frankrike har ju varit andra saker egentligen de senaste åren. Nu verkar det som att de har fått ordning på det lite grann och börjar komma tillbaka igen till den status som de borde ha. Då. Mm. Hur ser du på, jag tänker mittfältare eller anfallare, hur tror du Erik har resonerat? Eller är det båda kanske? Jag tror att han kan ha olika tankar där beroende på hur matchbilderna ser ut. Tror jag. Jag tror att i första hand så är jag ju en offensiv spelare. Det är nog så han tänker i första hand. Skulle det vara så att vi behöver anfalla så finns jag där som ett alternativ och även i den mån vi kanske behöver backa hem och kontra så finns det ju också det läget då. Sen är det jättesvårt att säga om det är tänkt som kantspelare eller anfallare. Jag tycker själv att jag har gjort mina bästa matcher både i landslaget och Blåvitt som anfallare. Sen är jag inte främmande för att gå ner och spela vänsterytter eller högerytter om det skulle behövas men det är ju anfallare där jag liksom varit allra bäst. Nu har vi varit på vänsterkanten ett antal matcher i Blåvitt här också. Hur tycker du det har gått? Malmö och Elfsborg var helt okej. Mjällby var inte med i matchen knappt så att det är svårt att säga om det var mitt fel eller om det var att vi inte spelade så bra. Oftast är det en kombination av båda när man inte riktigt kommer med i spelet. Att spelet är någon annanstans eller att du kanske inte riktigt tar de ytorna och visar upp dig så mycket som du borde göra. Så att två helt okej matcher, klart godkänt och sen en som var underkänd då. För att Sverige ska få godkänt, hur långt tycker du man ska gå i turneringen då? Det är svårt att säga egentligen. Alltså det är klart att för att det ska vara bra så ska vi gå vidare från gruppen såklart. Men jag menar, det kan vara att vi gör tre kanonmatcher och faller på marginaler. Jag menar, det kan ju vara så att tre lag handlar på 6 poäng. Och så åker man på målskillnad eller vad det nu kan vara. Har du gjort ett dåligt mästerskap då eller har du ändå vunnit 2 matcher liksom? Så att det är svårt att säga. Jag vet inte riktigt hur man ska... Men det är klart att vi ska gå vidare. Alltså, det är ju det vi sitter på. Ja, det är klart. Alltså, allt annat är ju... Annars får man åka hem när alla andra som...
inte har gjort det tillräckligt bra för att åka hem liksom. Så att det är klart att man ska vara kvar längre.